Hej, jag heter Pav Jonsson och kommer vara moderator på den flora- och faunavårdskonferens som äger rum i år den 27-28 april. Årets konferens kommer handla om de tusentals fynd som mängder av människor rapporterar in, bland annat till Artportalen. Hur kan de här fynden bli till större naturvårdsnytta och vad skulle vi kunna göra för att själva rapporteringen blir ännu bättre? Om du tycker att de här frågorna är viktiga och intressanta, då tycker jag att du ska gå in på SLU Artdatabankens webbplats och läsa mer. Årets konferens äger alltså rum i Uppsala på Artdatabanken, men du kommer också kunna delta digitalt. Jag hoppas vi ses!